Anders Ygeman, du pratade lite om regeringen, regeringsalternativet, Socialdemokraterna. Jag blev bara lite nyfiken. Du har ju varit inrikesminister. Skulle du vilja sitta som minister i en ny regering? Jag har sagt så här att först måste vi vinna valet. Och så måste ha en regeringsbildare på plats. Men om den regeringsbildaren skulle ställa en fråga till mig, och det är en bra fråga, då finns det en stor chans att jag skulle svara ja på den frågan. Hur stor är sannolikheten att ni får bilda regering då? Jag skulle säga att den är ganska stor. Ska man tro opinionsundersökningarna så går vi mot ett valresultat som är väldigt likt det vi hade 2014. Och får vi samma valresultat som 2014 så är risken för att vi ska få samma utfall ganska stor. För att de fundamentala politiska styrkeförhållanden består då. Då har ju Kristersson sagt att han ska köra regeringsfrågan ända in i kaklet. Men frågan är hur han ska göra det utan att hamna i Jimmy Åkessons knä. Han har ju kunnat ta regeringsmakten med hjälp av Jimmy Åkesson varje dag de senaste 4 åren. 1200 dagar har Ulf Kristersson varje dag kunnat ta regeringsmakten, men valt att inte göra det eftersom han tror att det inte går att regera på det underlaget. Det riskerar att slunga ut Sverige i kaos och han gör sig beroende av ett parti med nazistiska och rasistiska rötter. Frågan är ju om man efter valet nu är beredd att ta stöd av Jimmy Åkesson. Och i så fall måste de 4 borgerliga partierna säga det innan valet så att väljarna kan ta ställning till det. Och är man inte beredd att göra det så är det här in i kaklet resonemanget ingenting värt. Ni har ju proklamerat gång på gång att SD är inget alternativ. Men de borgerliga partierna, Liberalerna och Centern till exempel, är de ett alternativ att samarbeta med efter valet? Ja, om man ska välja mellan att regera över anständighetsgränsen eller över blockgränsen, då är det ett betydligt smakfullare alternativ att regera över blockgränsen. Och vi är ju beredda att diskutera med både Liberalerna och Centerpartiet om olika former att regera över blockgränsen. Det kan vara i form av ett riksdagsarbete, men det kan också vara ett rent regeringsarbete där liberaler och centerpartister får statsrådsposter. Du nämnde innan, du kommenterade Oscar Sjöstedts och Jimmy Åkessons olika syn på var Sverigedemokraterna befinner sig på den politiska skalan. Varför gjorde du det? För att visa hur de svajar i stort sett alla frågor och hur de flyr ifrån sina egna ståndpunkter när de blir granskade. Men det blir ju parodiskt när partiledaren sitter i tv en dag och säger att de är ett tydligt högerparti. Sen kommer en ekonomisk-politiska talespersoner och förnekar att de är ett högerparti dagen efter aktuellt och säger att de är ett mittenparti. Men här tror jag att kung slår knäckt. Så att Åkesson har rätt. Sverigedemokraterna är ett högerparti. Vad innebär det då om de antingen är ett mitten- eller högerparti? Är det inte bara symbolik eller innebär det något större politiskt? Ja, det innebär ju att de som högerparti vill sänka skatterna mest för de som har de högsta inkomsterna. De som tjänar över 100 000 i månaden ska få tusentals kronor i skattesänkningar. Medan de som tjänar mer vanliga inkomster får några hundralappar. Det innebär att man tänker fortsätta vinstflödet i de religiösa vinstdrivande skolorna exempelvis. Och det är ju politik som Sverigedemokraterna går till val på och där väljarna måste välja därefter.